Nu har utredarna lyckats ta prover vid Estonias vrak och förhoppningsvis är de ett steg närmare att reda ut de frågetecken som finns kring olyckan som skedde för 29 år sedan. Det vill säga, vad har orsakat hålen i skrovet? En sprängning eller något hårt på Östersjöns botten? Vad gör vi? Utredarnas fjärrstyrda undervattensfarkost är utrustad med en slags borr. Och den har fått upp en borrkärna nära vraket på just den plats som haverikommissionen pekat ut som intressant. Och experter vid Stockholms universitet bedömer att det är granit, det vill säga en bit av det berg som finns under Estonia, som då skulle kunna förklara skadorna. Men ytterligare analyser ska göras. Och här försöker utredarna ta prover på de mörka fläckar som finns nära hålen för att utesluta att det är spår efter sprängningar. Man tror att det är bakterietillväxt.